Bröderna Karlsson, det är en förväxlingskomedi som har lite ett unikt moment i sig, att det är två enäggstvillingar som är ju identiskt lika utseendemässigt, va? Men de har hamnat, genom att en blev bortadopterad när de var väldigt små, så en hamnar på Stureplan i Stockholm med advokat och den andra är bondlurk, höll jag på sig, uppe i Norrbotten i Norrland. Och filmen startar genom att mamman har dött och så ska de få åka på gemensam bodelning för en av dem är inskrivna i testamentet igen. De har inte vetat om varandra, de har aldrig träffats och där drar filmen igång med en enorm massa förväxlingar så småningom. Det är Ulf Kvensler som är författare som har skrivit det grundmanus och jag tror att hans idé var ju att när han tog reda på att numera finns det så här datastyrda kameror som gör att man kan ha samma skådespelare i samma bild och spela båda rollerna så att säga. Det är det vi gör, men det är jävligt pyssligt. En sån där bild på några sekunder kan ju ta 3, 4, 5, 6 timmar att göra. Mm. Så att det är mycket pyssel med det här. Mm, jag läste det. Tar du udden utav det andra som är viktigt när man gör en film? Nej, men det gäller för mig som regissör och skådespelare att spara krafterna, energin, medan de teknikerna så att säga gör i ordning och pysslar med det här i 3, 4, 5 timmar. Mm. Och sen ska det bli en tagning på 20 sekunder, att man då släpper energin då. Mm. Att jag liksom... Men det är jävligt nervpåfrestande att vänta väldigt länge, väldigt mycket på det här. Det blir ett annat slags regiarbete. Ungefär som att göra actionfilm, man får vänta jävligt mycket på stuntkillarna och det ska sprängas och det ska flygas och så vidare. Då får man ju vänta oerhört mycket som regissör också. Mm. Mm. Det går jävligt bra, jag tror det här blir jättekul. Men det är en tidspress hela tiden med det här millimeterpassningen med den ena. Björn Bengtsson får spela då Hasse från Stureplan i eleganta kostymer. Sen får han spela brorsan då. Så ska han klä om bara och så ska man sätta en green screen emellan, sen ska han spela mot sig själv, men hör sin egen tagning i en öronsnäcka i örat och så han kan spela och höra mot sig själv, så att det är pyssligt, men det blir roligt, illusionen blir rätt häftig.